Ja, hej, hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Mountain Blade. Tycker du om Mountain Blade, glöm inte tumma upp klippet för jag ska faktiskt starta en ny gubbe. Av den klanliga, jag har lärt mig så mycket nu när jag har suttit och streamat och spelat in och så vidare så att jag vill ha en bättre gubbe. Och jag tänkte vi ska göra en rövare idag. Han är snubbe. Boop. Och hans pappa var en... Han var en gammal krigare som gick i pension. Men pappa dog, säger vi. Så vi var tvungna att vara ute på gatorna. Och sen då så när vi blev lite vuxna så var vi tvungna att försörja oss. Och då blev vi tjuvjägare. Och vi gillar pengar. Och maktmålet är ju att bli kung i ett av de här länderna. Så att... Okej. Här har vi då... Fixon. Heter vi bara. Och jag ska faktiskt satsa lite polearms idag. Och vill ha power strike på all melee. Yes. Mer damage. Och sen vill jag faktiskt ha... Ska vi se. Trainer är bra. Puff. Riding är vi duktiga på. Shield. Det är ju bra. Sen ska vi duktiga på att handla också. Lite styrka, mer intelligens, tack. Så, boom. Nu fick vi lite mer sånt här. Vi ska duktiga övertala folk. Och sen mer trainer. Boff, jag gillar trainer. Det är bra när vi får gubbar för att levela dem upp snabbare. Men Fixon, den lilla rövaren. Vi ska börja med att egentligen bygga upp en liten armé och sen ska vi loota städer, helt enkelt. Och här har vi då rövare Fixon. Let's go. Får vi se vart du spånar. Vi spånar i det gröna. Vilka är de då? Jag kommer inte ihåg vad de heter. Rabache. Vegers. Jag tänkte faktiskt joina de orangea, tror jag. Så kan vi ta de här nissarna här. Så att vi rider ner till Svadia som vi ska försöka bli allierade med. Och jävlar, är de gröna så stora alltså? Jag tror de alla är typ lika stora. Här har vi då steppkrig. Alltså det här är typ mongoler. De har väldigt mycket hästar och kavalleri. Velusha. Har jag bråkat med de här? Rodox. Okej. Okay. Ja. Så det, vi får se vilka de hamnar i krig med. Och sen så går vi ut efter det. Vi börjar åka och skaffa lite mannar helt enkelt. You better not be a man. Så kommer jädra looter det första som händer. Fyra stycken. Har vi något svärd? Har vi en yxa? Har vi? Ah, ja, vi får väl ta den här striden liksom. Det är inte riktigt vad jag vill, men... det ska bli intressant att se nu när min andra gubbar är så jävla höglevlade. Så kommer Fixon här och bara... Hallå, jag är noob! Spamma lite pilar. Okej, ni ser han siktar ju som ett jävla äpple. Rider ganska långsamt också. Aj, aj. För jag tänkte så här, ett spjut eller en lans och sen köra svärd och inte fokusera så mycket på bågen som jag gjort tidigare. Så att skulle, vad heter det, min gubbe ramla ner, ja men då har vi svärd. Men i övrigt så kör vi lans. Jag bara Nisse kvar. Haha! Haha! Ja, det var easy. Fixon! Som ska försöka bli en lord. Just nu så är han ingen alls, liksom. Han är bara en, ja, tratt. Nu är lite läder. Ja, där har vi ett skuld. Varför? Så, tack. Okej. Rock and roll. Vi har 60 spänn. Så vi får se. Där, här kommer en massa mer banditer. Men vi är ganska snabba nu när vi är ensam. Vi åker till Ruduna. En nisse hängde på där. Åh, sluta jaga mig då! Hoppas de ger upp. Bergsbanditer. Varför står det? You lost 60 denars, men jag har 46 kvar. Weird. Hur många är vi nu? 8. Progress. Vi åker dit också. Så får vi se vad som händer här. För snart ska vi loota. Vi är uppe i 12 soldater nu. Och
attackerar bara för att få lite exp. Som ni ser, det är typ bunder vi har med oss. Svadjan rekryt. Så att vi får ta det vi kan. Vilken fin liten mussa han har också. Gud vad sagt han rider. Jag är så van att gå mycket snabbare i och med det levelandet liksom. Träffar vi så träffar vi liksom. Det där kändes som det var nära, va? Inte kasta sten, varsågod. Som sagt, jag sa att jag inte skulle båga så mycket, men nu har vi ju faktiskt båge, så då kan vi lika gärna göra det tills vi får grejer att göra det med. Vi ska åka och sälja, vi har lite, vad heter det? Pelts och grejer, headshots, tack. Inte kasta sten, sluta med det! Aj. Borde inte vara några svårigheter, va? Så. GG easy. All exp är bra exp, tänker jag. En wounded. Vi kan inte ta... Jo, vi kunde ta en. Vad trevligt. Då har vi lite... och här har vi lite level up också. Så, då har vi lite militia. 22. Ja, tackar. 7. 6. Okej, tackar. En sten. Jippie. Klubba. Är det vanligt kött? Det är dried kött. Så bra. Flyttar upp dem här. De här ska vi sälja sen. Så. Rocken rulle. Vi fortsätter. Nu blir vi attackerade av 18 stycken forest bandits. Vi får se hur det här går då. Vi har våra små rekryter och några militia. Bara se till så att det inte är så jättemånga dör. Problemet med de här är ju att det är bara bågskyttar i princip, va? Tror jag. Så det kan bli svårt. Och vi har bara melee. Så att jag får väl... ta så mycket jag kan här nu. Där har vi dem. Träffar vi något så träffar vi något. Det gjorde vi faktiskt. Headshot! Bara regna pilar. Keep it mobile. Gud vad många ni är. Miss. Ajaj, Findus tar stryk, alltså. Sen verkar de inte ha jättemycket armor och så vidare, va? Men ändå, jag vill inte förlora några nissar. Det är ju det. Come on, boys! Det här är GG's, va? Han hugger på Findus. Level 2, tackar, tackar. Och så är en bosse kvar här. And he's dead. Du är fortfarande stygg. Upp. Sådär. Yeah, boys. Vi förlorade en. Det känns okej. Och så kan vi capture lite här så vi får pengar. Nu ska vi se 10. Vad gjorde du då? 15. 23-9. Nej, det känns bättre. Det där syns nästan inte ens 7. Och ner 10. Okej. Okay. Jaja. Jag sålde lädret och sådär också. Så att vi ska väl åka till en stad och försöka få... sålta. De jagar oss banditerna. De är ganska kraxiga just nu. Där har vi Lord Kuranis party. Jag vet inte riktigt om ni är ute efter mig eller vad som händer. Jag är bara liksom en... Jag är ingen alls liksom. Låt mig vara. Låt mig vara. Vi åker till praven helt enkelt och säljer. Det låter bra. Vi har träffat en dam här som heter Kleti. Kleti en tjuv. Så att...
Hon kan kasta knivar och ja. Och jag kunde inte ta med henne. Kula. Det är en tournament här, ska vi gå med den? Det gör vi. Place a bet on myself. 100 spänn på mig själv. Go ahead. Fight in the next round. Och tournaments är liksom trävapen. Så det är fake fighter. Så nu är det grönt lag mot blått lag och gult lag. Så att, det här är enkelt sätt att tjäna pengar på. Så klarar jag den här, då får jag ganska mycket pengar. Och vinner jag allting så får jag också lite pengar. Det är gött. Här är bara liksom korvfest. Ah! Sen har, det är första gången jag är med att det är hästar. Champion fighter unconscious. Varsågod hörru Bosse. Aj, aj. Aj, aj. Ah! Sitt fast. Aj, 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 aj. Har jag några kvar som är i mitt lag? I don't know, men. Ah! Jag tror jag är ensam kvar av granen. Låter de ta hand om varandra så kan vi ta slutet sen. Så har vi bara en kvar. Nu är det Bosse, läget. I am Lord. Nej, inte Lord Fixon. Då ska vi se, victory is yours. Nu är del 2. Det är 32 pers kvar. Och nu är det två lag med två fighters each, okej? Okay? Du placerar ett bett på mig själv. Yes. Go ahead. Fight in the next round. Hästar igen. Se där. Två mot två. Inga problem. Blått lag. Kan vi... Så går det här borta. Hjälp dem. Kom igen. Kom där. Hoppla polle. Min nisse är körd. Det är bra att levela upp vapen på det här också. För jag kan inte dö och jag förlorar ingenting på det. Förutom de betsen jag har sett på mig själv. Ibland är det kungar och lords som är i de här. Jag har ju blivit bättre på slåss i alla fall än vad jag var när jag började spela. Saktar in. Träffar hästen mer än vad jag träffar honom, men det är okej. Då börjar min sköld gå sönder. Träsvärd. Ah! Fick jag 5 skada, vadå? Jag tyckte inte ens att han slog där. Kom där Bosse. Akta väggen. Kan vi få ner? Åh, den missen du, varsågod. Där har vi en veteranfighter, vad du? Här kommer Fixon från ingenstans och börjar vinna turneringar. Där. Sådär, ja. Champion fighter. Vi kan se vilka som är med i matchen också. View participants. Kradus Arena, det är så här. Heroes. Hired Blade. Okej. Okay. Då ska vi se. 3 teams med 4. Vi fortsätter att betta på oss själva. Fight in the next round. Nu är vi röda. Det är gröna och gula där borta. De slåss först.
För att ibland så får du ju med dig bara liksom trattar i ditt eget lag. Och då är det upp till en själv och prestera. Sen är den här inte jättebra för AI. Du är röd, kula. Gröna är nästan körda. Det är en grön kvar. Och sen, det här går ju easy. Krados, vem du nu är. Krados var med i mitt lag kanske. Ah, ja, enkelt. Nu ska vi se, då är det Krados, Serena, Hireblades. Nu är inte så många kvar. 8 kvar. Place a bet. Jajamensan. Okej. Go ahead. Fight. Bara svärd. Ibland så får man liksom pilbågar och grejer. Inte vem som är med i mitt lag. Där borta hade vi ett gäng också. Det där är bara köttfärs. Det där var med mig. Okej. Okay. Veteran fighter is knocked out. Där har vi Krados i grön, tror jag. Nej! Aj, aj, aj. Det här kommer bli illa. Aj, aj. Tappar jag kulden? Krados is knocked out i alla fall. Nu är det bara en mot en här, va? Eller var det utan sköld till att börja med? Hör publikens jubel! Haha, fick sån! Mwahaha! Då ska vi se! Då är det Fixon, 2 Higher Blades och en veteran fighter. Vi fortsätter bettar. Ah, ju mer jag bettar, desto mindre vinner jag när jag vinner, okej? Okay. Ja, det är konstigt, men... jag lär ju få lite pengar för all betting. Det var en mot en, det här. Men det ska inte vara några problem. Det hade varit coolt med lite lansar och grejer. Lite mer turnerspel, liksom. Turnerspel, kanske. Ja, hur går det för Bosse? Va? Så, då är vi i final! Då får jag bara 180. You have already bet. And you will earn 3000. Ja, men det gör vi. Vi fortsätter betta på mig själv. Nu är det jag mot Veteran Fighter. Fight! Inte en chans, Bosse. Nu träffar vi hästen. Det var inte meningen. And we have a winner! Åh, gott, Bosse. Då ska vi se, 200 spänn vann jag. Och jag fick nästan 4000 spänn för att jag bettade på mig själv. Det var lite mysigt. Marketplace. Kan vi köpa något roligt för det då? Double-sided lands. Den var lite cool. Så, säljer vi yxan. Säljer vi bågen också och köper ett svärd. Throwing daggers vill jag inte ha.
Throwing daggers. Har ni inga svärd? Okej. Okay. Får ta en styrka 10. Fighting axe. Oh well. 700 spänn. Yes. Har det gött. Hej. Kan vi få... Tänkte någon typ av... 15. Egentligen kroppsarmor känns ju bäst. Det är så jädra dyrt bara. 1 och 5. Nej, vi väntar lite. Ut på nya äventyr. Nu ska vi göra vår första attack på en by här. Och här är vi Lord Mishaud. Några banditer. Det är Aike. Ska vi plundra och sen åker vi och säljer där vi plundrar helt enkelt. Så får vi lite ekonomi i det hela. Får vi hoppas att det går bra. Grejen att bunderna kan bli väldigt sura. Här är en fight. Kan vi göra något med fighten? Vi ska kolla här. Don't get involved. Lord Merica och Lord Stammar. Ja, det verkar vara krig här i alla fall. Har det gött? Hej. De gröna verkar ha lite övertag. Force. Take the supplies. Då fick vi lite supplies i alla fall. Vi kan tydligen inte loota än. För vi måste vara under någons... vad heter det? Protection. Ta lite banditer så länge. Ska se. 4,7 och du 5,3. Jag kommer aldrig hinna ikapp där. Det kan gå sådär för han... Ja, vi får väl åka och bli polare med någon då. Så vi kan börja loota. Hej, yo. Vem är du? Lord Mishaud. Jag får tala med dig. Hej, yo. Jag är Fikston. Är det något jag kan göra för dig? Shulk of Hanun. Han har mördat folk. Och jag får 300 spänn om jag hjälper till. Och han är i Talberl. Då åker vi till Talberl. Inga konstigheter. Då ska vi se vart han är. Den skurken. Village Elder, va? Ja. De brukar stå ganska obvious. Där tror jag vi har han. Ursäkta? Det var någon som ramlade och slog sig. Hej, tjena, läget. Aj, aj. Aj, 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 aj. Det gjorde ont. Jag ska ta sats. Det är 8 damage. Okej, du har ingen armor, men... Hörra! And you're dead, man! Så. Då åker vi vidare. Det är inte svårare än så. Här hade vi lite looter. Ska vi ta dem? Vi tar dem. 4,3. Jag har 4,7 speed, så att jag borde till slut komma ikapp dem. Ska vi dräpa de skurkarna. Då ska vi åka tillbaka till den här lorden och casha in vårt pris. Och så ska jag liksom försöka ta en lord i taget och bearbeta. Så let's charge enemy. 28 mot 4. Inga problem. Let's go, folket! I don't see shit. Men det borde vara nakenfisa där bara så det inga... Där, så ser det. Glimmar till lite i fjärran. Där är ni. Nej. Nej. Aj, aj, aj. Jag vet inte om jag gillar polarms faktiskt. Jag tänkte det skulle vara enklare. Men jag tänker att det är enklare mot andra hästar liksom. Eftersom det är längre range på dem.
plong. Plang. Hela min armé kommer lite senare när jag är klar. GG. Så, det var inte så svårt. Alla pengar är bra pengar. Let's go to... Vincourt. Ja, nu är det några desertörer som attackerade mig. Så att det är väl bara att se glad ut. Jag har lite över... Jag vet inte varför de attackerar mig, men det är så det. Undrar om jag kan bara rida på dem när han har lansen sådär. Jag vet inte. Lämna en kommentar om ni vet där med polearms. Nu känns det som att jag skulle kunna rida in i dem bara. När jag har tillräckligt med speed, liksom. Where are you guys? I don't see you. Jag hatar Nightfighter. Där borta är de. Hej, hej! Vi testar. Deliver the coach lands damage. Ja, men se där. Vad bra. Det är skitmycket skada. Det här var roligt. Det är bara rida in i dem. Det är ju superenkelt. Skitbra mot fotmän. Är vi klara nu? Bra jobbat allihopa. Hoppas vi inte dog för mycket. Vi förlorar 5 pers. Vi dödar 15. Och ska vi se 22 armor. Tackar. Äntligen ett svärd. 25-23. Jag vill ha svärd istället. Jag tycker det är smidigare liksom att röra sig med. 15-21. 24 hade du. Sådär då. Och så kan vi uppgradera lite soldater. Vad trevligt. Jag tar två sådana. Varsågod. Och så har vi en liten level up också, vad trevligt. Lite mer karisma kanske, så vi kan ta mer leadership, så vi kan ha ett större party. För just nu kan vi bara ha... nu kan vi ha 35 soldater, så röka lite. Vad tyckte ni om det här avsnittet, gott folk? Lämna gärna en tumme upp, glöm inte kommentera och prenumerera, så ses vi imorgon i något helt annat. Hej, hej!